står vi här och ska välja godis, men det är lite svårt för jag vet inte vad vi ska ha. Men jag har bara en femma och Emma har en tia, så det blir lite konstigt. Men jag tror att vi går till den billiga delen. Alltså, godis borde inte jag äta, men ja, ibland måste man ju det ändå lära. Så det blir så. Här, jag tror jag ska bara ha en sån här.